rekommenderar att man ska byta komma in och kolla torka bladen en gång om året. På riktigt liksom. Och sen så man kolla bromsarna. För man, när man kör runt med den här så den har ju regenerativ braking. Så att när du, jag kör runt mycket, jag bor i Stockholm, då kör jag bara med en pedal. Så jag bromsar ju inte, för den bromsar ju själv liksom. Ganska kraftig inbromsning. Mm. Så jag testade faktiskt och körde från Arlanda till Mora. För när jag är uppe i Mora lite då. Då körde jag med den här adaptiva farthållningen som finns. Så man säger att man vill lägga 7 bilar bakom den bilen. Och då använde jag inte gas och broms, det får man inte säga kanske. Men jag använde inte gas och broms på hela vägen från Arlanda till Mora. Det är lite problem i det har man fixat till nu, men när man kör i rondeller. Så den går ju ner långt, liksom långsamt då. Men sen så tappar den då den här bilen framför. Och då drar den ju på för att man inte har liksom orkat gå ner i hastighet. Och då bara drar den iväg och så hittar den sen. Men det är ganska kul. Men annars är det funkar. Men jag läste någonting om att uppdateringar och sådana saker, det får vi hemma. Ja, den är ju alltid uppkopplad. Så jag har ju, sen i november har jag fått 6 stora uppdateringar med nya funktioner. Som det här adaptiva farthållningen, även döda vinkelvarnare kom då för några gånger sedan. Och sen så, ja, kalender, det är ju massa mjukvaror. Nu ryktas det om, eller han har sagt att han håller på att designa om hela UI-gränssnittet. Så det kommer ett helt nytt UI här i höst. Och då kommer det se helt annorlunda ut. Tänk dig med de här bilarna som kan skicka ut en extra knapp till, det går inte liksom. Så det är det som är... Är det framtiden här, tror du på? Eller just nu? Ja, men, jo, det är nutid, men vad... Jag är det laddningen som stökar fortfarande på de här bilarna? Eller, på Tesla gör du inte det, för att du har de här supercharge-stationerna. Den laddar med likström. Du kan välja, i den här bilen så kan jag koppla in. Även om du har ett spisuttag hemma som är 600 ampere, men om jag skulle koppla in mig i den, jag har ju vänder till det. Ja. Så jag drar ut din spis och så sätter jag in i spisjacket och 600 ampere. Ja. Och då släcker jag hela ditt hem. Då kan jag i den här bilen ställa om, så då tar jag bara 12 ampere i trefas. Det är ingen annan bil som klarar det. Han känner av det, vad som passar han. Du drar ner lite, Ja, jag såg du hade det på skärmen. Vad har du? Du har ett 16. Jag har ett 16, 16 i 400 volt. Men det måste du inte ha. Jag laddar inte så mycket hemma. Bara för att jag tycker att det är kul att ladda på jobbet gratis. Eller jag laddar på Tesla. Det är också skönt. Ja, de har så här superchargers. De har superchargers. De har ju hela Europa. Ja, det vet jag. Det är på kart. Det finns där. Ja, precis. Det är 13 stycken stationer i 14 i Sverige. 13 och 14. Och det, på varje så är det liksom 8 pumpar, så att säga. För att prata e-bensinspråk. Ja. Men rekommenderar man 16 pumpar hemma? Alltså. Det rekommenderar man. Men det är inte ett måste. Jag är ju en polare, han bor inne i stan. Han kör en kabel från balkongen ner. Och det är ännu roligare är att han bor i samma hus som Ferrari-butiken inne på Östermalm. Så han ställer sig på deras parkering. Och jävlas. Och så bara kör ner. Så det är ju jätteroligt. Liksom. Maserati och Ferrari, det är Europa. Liksom. Och det är, han kör ju 220 liksom. Men, då tar det en stund. Ja, kör du 220-10, då tar det faktiskt, om du går från noll, då är det över ett dygn. Det är till 85 kilowatt, så att för att dra ut det, så det är bara elära, det räknar man ju snabbt ut. Men när det kommer till enfas 16, det är ju rätt stor skillnad. Har du då trefas 16, då är det ju fullt ös på 5,5 timme. Antingen för gamla keramiksäkringar, för de går ju alltså. Om det beror på om du, ett hus som du har 25, så kanske du har lastat felbalanserat på någon fas. Så att du har kanske bergvärmen som ligger och kör och tvättmaskiner och då. Så att den suger åt sig så mycket den får. Så batteriet, den ligger precis... Det är som en skateboard. Precis. Det är därför du får en extremt fin... Den är alltså exakt 50-50 fördelad. I vikt. Vad mycket väger den? 2,1 ton väger den. Den väger 2,1 ton? Den där med två motor, dubbla motorn väger nog 2,1 ton. Det är laddningsstationerna här, va? Ja. Hur många är det andra sidan kusten här? Vi går ju till Sverige och kollar här. Här ser du. Längst upp där, uppe Östersund, eller var är vi? Där uppe i Krokom. Krokom? Ja. Så då kan du inte åka upp till
Det kan du göra snart. För det finns redan nu med Fortum och Vattenfall har uppe där. Men då måste man veta lite var de ligger. Det här är ju Teslas gratisstationer liksom. Jaha, okej. Okay. Och det här är likström då. Teslas superchargers kallas de. Och de är gratis för alla Teslor som... Så länge Teslan lever så får du ström. Men vänta nu, var är vi någonstans? Där är vi. Då har du närmast Gävle. Ja, om man då är... Men jag var ju i... Jag mötte upp hela klubben här på morgonen. Vi ska se. Vi får göra så här för nu blir det... Det här var roligt. Stor dataskärm. Ja, här. Ser du, jag laddade i Orsa i morse. På tågstationen. I tågstationen i Orsa? Där. Och här har du Siljans sågverk. Kan man ladda på? Lilla Orsa. Lilla Orsa, där kan du ladda gratis. Kommunen bjuder på. Hur länge laddar du då? Jag subbade där 10 minuter, vi samlades där. Hur länge räcker det då? Jag kollade faktiskt inte. Nej. Men jag körde upp från Stockholm, här ser du. Så jag har 14 mil just nu i du åkte, tanken. Du åkte från... Jag åkte från Stockholm i natt. Ja, sen laddar du i Orsa va? Ja, bara lite tag. Så att men det räcker. Men jag laddar inte varje dag. Så att Ja, det här var en rolig bil. Det var ju i Borland. Men du kan inte köpa det. Eller du kan ju inte hjälpa dig. Men det funkar inte om man lägger en handpenning. Ja, de bygger batterifabrik i Nevada. Som är världens tredje största byggnad. Modell 3. Men den är lite mindre och kommer kosta ungefär 350 000. Och då är det game over för alla andra, kan jag säga. För den ska, enligt hans plan, så ska han ut med en 17. Om man klarar det så är det ju fantastiskt. Men vet du, har ju Audi inte fått upp en bil. Det är väl BMW med I8 nu. Ja, men vet du, I8 är inte en elbil. Det är en bensinbil med elmotorer. Hur långt kör du? De säger, alltså Tesla säger, att med 85 kW så kommer du... Och den här kan ha på, backkameran kan ha på när du kör. Det är så här grej, då... Nu snackar vi backkamera alltså. Ja, du är filmad. Du är filmad. Men... kameran som ser dig där. De säger 50 mil. Det är omvänt från en bensinbil. Sen när du kör långt så har du ingen regenerativ broms. Du kan ta tag i taket där och så kan du bara stänga det. Men då kommer kameran att få sådär. Då bara släpper du så. Jösses, det där var nära att klippa mina fingrar. Rutan. Men de ska ju göra som i Norge, det ska ju liksom gynna. Här i Sverige är det 40 000 som privatperson får du tillbaka som... Hur var det mycket i Norge att jobba, fy fan vad ja, överallt. Och Tesla. Ja, hur mycket som helst. Det är den mest sålda elbilen nu va? Så att du har, om du stänger ner på krysset där uppe, kan du trycka på jordgloben. Och så får du upp Aftonbladet här. Men du kan inte surfa. De har stängt av flashen så att du inte kan kolla streamade film. Ja, det är väl bra. Så Tesla kommer få massor med... Alltså det är ju... Kan du, om du trycker på ratten, upp lite till, där. Och så gör du så här, så att du håller in den, och innan du gör det, du håller in den och så kommer det låta lite. Och så säger du så här, navigate to home. Så tryck in den. Ja, du får trycka in den hårdare. Vad gör vi nu för fel? Jaha, den... Okej, nu. Bra nu. Navigate to home. Nej, den kommer inte igång. Det är för att vi kom åt... Om du trycker tillbaka på den under där. En till. Så, och nu. Navigate to home. Släpper du? Då vet ju ni att jag bor på Sagostigen 4 i Stockholm. Och då räknar ni ut var vi måste stanna och ladda någonstans och hur vägen blir liksom. Du kan också säga listen to Elvis Presley. Och så släpper du. Och om du säger så här,
Listen to Elvis Presley Jailhouse Rock. Prova det. Listen to Elvis Presley Jailhouse Rock. Kom på YouTube det eller? Nej, trycker du bara på den översta. Och sen så pumpar du upp volymen lite. Och det här streamas ner nu. Och det är gratis, det är uppkopplad och det liksom ingår gratis, men det ingår i priset liksom. Och nu skapar den en Elvis Jailhouse Rock kanal som den bara fortsätter att spela. Så att om du tycker att det var ju faktiskt inte så jävla roligt att ha den här, då trycker du på nästa låt bara. Och det är en upp där. Och då kommer nästa låt och då, om du trycker då på media där uppe så ser du. Då får du lite Everly Brothers här. Det är en helt nytt tänkbar bil alltså. Det är framförallt är det uppdaterat, men det är inga knappar. Den enda knappen som finns är Hazard för att de måste sätta dit den. Och sen så har du öppnat handskfacket. Och resten är digitalt liksom. Så de kommer ju med nya knappar. Jag har ju fått nya knappar där uppe. Jag har till och med lagt in lite så här Easter eggs också, lite gömda grejer. Dolda som man måste veta hur man ska trycka för att få fram. Det är också så här fånigt. Smart bil istället för smartphone. Ja, lite så. Det är ju lite så här, men det här är ju en, det blir lite som en familjemedlem. En tyst familjemedlem. Som är gratis. Till skillnad från mina andra barn.